Mazda här, och vi sitter med Reza Madadi, nyss hemkommen från USA. Hur har resan varit? Grym. Det heter United States of America. US&A. Yes. Som Borat säger. Trivdes du? Jag trivdes mycket bra i staterna. Och nu har jag glömt bort mycket, mycket svenska. Hur var resan? Det var grym faktiskt. Alltså. Var det jobbigt sen när han förlorade? Ja. Du vet, man sover, vaknar, tränar, bajsar, blowjob.com. Allt tillsammans. Sen blir det jobbigt när personen förlorar. Och han var riktigt grym, snäll människa som person. Det var lite jobbigt. Det är alltid så när en vän, när någon du coachar eller någon du har tränat med, det är alltid jobbigt. Det är inte kul. För vi fick se dig på skjutbana och ni hittade på saker ihop. Ja, vi var ett gäng, några grabbar alltså. Inte mitt vanliga gäng från Bredäng. Men det, inte helikopter. Jag köpte. Där, vad heter det? Där de vi tränade med. Vi hade skitkul och hittade på saker och ting. Packade på varandra. Men jag var alltid längst bak i kö. Du blev inte på. Nej, så jag blev inte drabbad. Ja. Du drabbade bara. Ja. Ja. För du var borta länge? Ja, 2 månader kan man säga. Direkt kan jag säga gott och väl. Fan man, jag hade sån... Man säger på persiska kafkardi. Oh! Ha! Hur säger du på svenska? Lödrade. Fan, hur fan säger man? Alltså om man ska översätta... Kraft blir löder. Ja, exakt. Löder. Du, ja. Du lödrade. Jag lödrade, kan man säga. Det går inte att översätta. Nej, det var tråkigt. Sen längtade jag hem efter mina ungar och grejer. Om ni inte visste, Reza har 13 barn och fru i Bredäng. Ja. Men du trivdes inte, eller? Trivdes? Jag trivdes som fisken i vattnet, kan jag säga. Men... när man är borta hemifrån, då blir det ju sådär. Då vill man hem. Men jag trivdes jättemycket. Människorna, allting var skitschysst. USA är ett grymt land. Tränar du varje dag? En eller två gånger i veckan. Det är klart jag tränade varje dag. Fucking asshole, cocksucky bitch. Should I F you up? I'm not allowed to English. Yeah, you know what I'm saying? I'm not the old one. Du var ju i Texas också. Var är din Texas-dialekt? Jag hann inte så långt för att jag ska få dialekt, men... jag hade en polare, Brandon. Headcoachen för... vad heter det? Kamal. Han pratade riktigt såhär. Hey motherfucker asshole, move on. Get the fuck out of my face. I'm gonna F you up, nigga. Så jag försökte lära mig av det. Jag pratade skitkul. Jag bara, I'm a fucking asshole. Suck my dick. Dick. Körda, du vet. Och du har redan fått en motståndare till Superior 7. Ja. Rich Clementi. Ja, inget tråkigt händer så. Ja, får se. Jag fick faktiskt några. Fick välja han bland dem. Tyckte han var... Fick du välja din motståndare? Inte välja, men då sa de att det finns han från Japan, det andra från... Arpuzestan. Det andra från Dokuzabad. Så jag fick välja liksom. Inte välja på det sättet. Ja, vem tycker du skulle vara en bra match? Då säger han, Rich. Is the son of the bitch? Rich, motherfucker bitch, you are son of the bitch. Vad tycker du om det här? Ja, exakt. Yeah, Rich, motherfucker bitch, son of the bitch. Nej, det blir roligt. Men som ni alla redan vet så var det någon kille som hotade Rich inte, på Facebook. Förlåt om jag avbryter. Inte en kille, en idiot. En idiot som Reza säger. Ja. Som hotade Rich på... inte på Facebook, utan han skickade en mail till Rich. Där han skrev att det här är politisk fight mellan Iran och USA. Och att
USA är ett dåligt land där de, ja. Det blev mer ett politiskt uttalande. Nu när Reza sitter här så ska vi ta reda på vad Reza tycker om hela situationen. Det var helt rätt tycker jag. Nej, jag skojar. Först och främst när jag hörde det så trodde jag inte mina öron. Vem fan var det som sa? Ja, ah, Baba ringer inte mig. Han bara, har du hört vad som har hänt hit? Jag bara, ja, jag trodde inte det. För att i min värld, det existerar inte. Det är år 2011. Och en kille som har bott i Sverige hela sitt liv, han ska skicka ett sånt mail, mannen. Ibland får jag på min Facebook, Reza, varför supportar du inte det som händer till exempel i Iran? Självklart, vilken normal människa som helst vill ha demokrati, vill ha peace. Men mannen, jag blandar mig inte med politik. Det har ingenting med mig att göra. Jag är idrottsman. Jag får behålla mina personliga åsikter för mig själv. Om jag tycker någonting är fel, det har inget med min idrott att göra. Självklart som en idrottsman man måste ibland säga sitt. Jag älskar att stödja ungdomar. Gå emot att det är fel att ta knark. Alkohol, det. Men politik är inte min grej. Plus brorsan eller vän eller kära titt. Fan, jag är uppvuxen i Sverige. Jag har vuxit med alla sorts människor. Kristna, judar, buddhister, svarta, vita, gula. För mig, på allt jag har äger, alla är likadana. Det här bullshiten existerar inte. Ja, jag är jättetroende muslim. Jag verkligen tror på Gud. Men min tro har aldrig sagt såna grejer till mig. För mig, alla är lika. Varenda kristen människa är min... Vi är en och samma familj i grund och botten. Judar allihopa, vi är en och samma familj, mannen. Så en idiot går och skriver sådär, vad fan. De förstår inte hur mycket de kan drabba en. Jag lovar dig, Maza, jag blev så upprörd när jag hörde det. Han vill väl utnyttja tillfället. Ja, men det är sådana idioter. MMA, jag har alltid sagt, varför tror du efter varje match jag ser kärlek och respekt? Det är inget jag har hittat på. Det är för att, vad fan, vi går in och slår sönder varandra efteråt, vi kramar varandra och går därifrån. Det där är verkligen, jag lever för det och jag tycker det är jättekul. Men jag skulle, och plus, jag har precis kommit hem från USA. Jag svär, innan jag åkte dit, alla bara, ah, i Texas, alla är feta, de kommer att ha cowboyhats hit, dit. De är lite otrevliga. Det är de mest trevligaste människorna jag har träffat. De var amerikanare. Hjälpsamma, gästvänliga, schyssta människor. Sen vad politiken handlar om, jag skiter i det. Jag är inte kapabel för att blanda mig i på politik. Det vill jag inte göra, jag har ingenting med. Jag är en vanlig lirare som tränar MMA. That's it. Och jag tar kraftigt, kraftigt avstånd från såna här grejer. Och som jag alltid sagt, kärlek och respekt är mitt största budskap. Så är det. Nu verkar det som att det har gått så långt att amerikanska hemsidor skriver om det också. Ja, för att det där är en känslig ämne i USA. Med allt som har hänt. De säkert tycker att de har rätt. De andra sidan tycker de har rätt. Förstår du? Men det är varken min eller din grej. Och jag tycker det är jättetråkigt att någon skriver så där. För att vi är idrottsmän och vi ska hålla oss till idrotten, och jag ser ingen anledning att någon ska blanda ihop min match med honom, att det här är krig mellan Iran och USA. Jävla idiot. Vill du hälsa idioten någonting? Han är inte ens värt att jag ska säga det, men ändå, jag känner ändå lite skyldighet gentemot svensk MMA-fans och Rich Clementi att säga det här. Jag kommer skicka en hälsning på engelska till han också. Hoppas han förstår vad jag säger på engelska bara. Du har varit i Texas så det borde vara lugnt. Jora dog. Så nej, då tycker jag att man har en lite ändå skyldighet att säga att både jag, mina klubbkompisar, kamrater, de som känner mig, de som har en sorts tillhörighet till mig, vi tar kraftigt avstånd från såna här grejer. Ja, så är det. Jag missade. Missade du det? Nej, du.
Men där missade jag inte. Ja, fy fan vad blöt det här lite var. Vad vill du säga till dina svenska fans då? Mannen, jag blev folkets fighter, fattar du? Hur känns det då? Det känns borab dog. Skitkul. Fan vad roligt. Jag åkte runt i alla skolor och så sa jag rösta på det. Ja, det är klart, det vet jag. På sin lap. Ja, nej, det är roligt. Dra fram och börjar vi. Du är folkvald. Hajar du? Folket har valt mig. Det var det enda priset där folk fick väl. Ja. De andra fick jury. De andra kunde man muta sig till. Ja, jury, jury, haj, jury. Jury fick välja dem. Abba, den här killen är kines ju. Kan han så gå? Han som filmar. Ja. Vad säger du då? Vad ska jag säga? Jag vet inte. Sätt på en porrulle så går vi loss här. Är vi klara? Jag tror det.